Hej på er och välkomna tillbaka. Tro det eller ej, men nu är det här sista filmen. Den kanske blir lite längre för vi vill också göra ett avslut och svara lite grann på de frågor som några av er har ställt och som vi har sparat tills den här filmen. Det var inte sant det jag sa nyss. Det blir faktiskt en film till efter den här. Man måste väl få ombestämma sig ibland. Jag tyckte att det blev lite för långt. Och vi vill så jättegärna att ni ska se till slutet. Så på lördag redan så kommer sista filmen. Och då lovar jag det blir sista filmen på den här resan. Men förlåt om vi är lite veliga. Men nu kör vi igång på den här filmen i alla fall. Det var så här att redan i Namibia så började vi tänka framåt och fundera, när ska vi vända hemåt igen? Och varför vi gjorde det var ju för att våran bil skulle skeppas ifrån Cape Town till Italien. Vi hade kontakt med olika bolag och vi hade en etablerad kontakt som vi hade fått information via andra som reser. Och då måste man ju börja planera. När ska bilen gå? Och hur ska det se ut? Alltså ni vet, vi hade ju inte planerat någonting under de här månaderna, nästan året vi åkte. För att vi tog dagen som den kom. Men nu fick vi lov att bestämma en vecka när bilen skulle gå från Cape Town. Och det i sig var ju en process. För att det var ju mycket pappersexercis. Det var betalningar. Och det var allt det här praktiska kring det. Och då behövde vi vara i Cape Town. Så att lite störd. Eller lite i huvudet hade vi det här. Att vi är på väg hemåt. Sydafrika är ju ett land som känns ganska komplicerat att förklara och jag är inte den som kan göra det. Utan jag kommer att ta lite kort fakta bara. Landet som i storlek är drygt 3 gånger Sveriges storlek. Och det bor cirka 60 miljoner människor och det är en siffra från 2022. Det är många olika folkgrupper. Den största folkgruppen är svarta sydafrikaner och de är omkring 80%. Och sen finns det flera olika grupper. Det finns vita, det finns färgade, det finns indier och en del andra grupper. Så det är ett väldigt mångkulturellt land på det sättet. Och ni vet och känner till också många av de problem som har varit och är i Sydafrika. Vad gäller skola och utbildning så säger man att över 90% av befolkningen är läskunniga och att de flesta barn där börjar skola. Däremot är det många som inte klarar av att fullfölja skolan utan man slutar redan i högstadiet och man kommer inte vidare till andra nivåer. De flesta skolor är avgiftsbelagda men i de fattigaste områdena, och det finns ju många stora områden i Sydafrika där människor är väldigt fattiga. Där kan det finnas skolor som är betalda med medel ifrån staten kanske man kan säga. Men som sagt, många går inte skolan klart och det finns bara en liten procent som går vidare till universitet. Och därför råder ofta brist på kunnigt folk i många yrkesgrupper. Från norr, när man åker in vid Namibia och längs hela sydkusten och ner till sydöstra sidan så är det en kuststräcka på 300 mil. Och på den södra spetsen, den allra sydligaste spetsen, där möts Atlanten och Indiska oceanen. Och det är den punkt där vi var längst söderut. Så det ska ni få följa med på.
Ja, ni kan ju förstå att ett så stort land, det kan man inte se på sådär 4-5 veckor. Så att den bit vi såg av Sydafrika är ju bara en liten del. Men nu blev det så här, det blev de här veckorna och vi ska dela med oss av de veckorna till er. Det här är den sträcka som vi körde och titta på punkt B, den röda pilen, det är den sydligaste spetsen. Vi börjar resan ner efter den sydvästra kusten och följer vattnet. Det är bra och skönt klimat tycker vi. Väldigt starka vindar men väldigt vacker natur. Vi kommer inte att stanna till i Cape Town nu eftersom vi ska tillbaka dit för att sen skicka bilen. Efter några dagar från gränsen i Namibia och in i Sydafrika så stannade vi på en plats ute vid havet som heter Strandfontein. Jag kanske uttalar det här fel, alla ni mina vänner från Sydafrika, men ursäkta, jag gör faktiskt så gott jag kan, men ni förstår säkert vad jag försöker säga. Ja, det här var en jättefin plats och inte så mycket campare. Och vi tog platsen längst ner mot havet. Superfint. Och alltså alla campingplatser här är helt suveräna. På de flesta ställen så har man egen grillplats, egen toa och dusch till varje parkering. Det är det. Det är lite skillnad mot hur vi har det här hemma. Ja, vi tänkte att vi skulle få en lugn och skön natt. Men det fick vi inte. För vet ni, det blåste nog så otroligt så vinden tog över allt. Och det gick faktiskt inte att sova. Så därför flyttade vi upp till en övre platå och ställde oss på ett annat ställe. Lika fint men med mindre brus från havet. Och där träffade vi en kille med sina 2 barn. De bodde i Johannesburg och var nu på semester. I Sydafrika så har man 4 terminer och inte 2 som vi har här hemma. Så det här var deras 2 veckors ledighet. Och nu ska ni få höra varför det mötet blev så speciellt och vad som hade hänt innan. Jag ska berätta. Ja, ni vet när man är ute så här så är man ju väldigt beroende utav gas. För att det är ju det vi använder i stort sett hela tiden. Och det var nästan slut nu. Så de sista veckan eller veckorna så har vi fått snåla riktigt med gasen och försökt använda elektricitet där vi har varit. Och då har vi haft en sån här liten doppvärmare. Ni vet, en sån där som man kan använda och värma i en tekopp till exempel. Så vi gjorde så. Vi värmde faktiskt vatten med hjälp av den till matlagning, till tekokning och till kaffe. Och det funkar faktiskt ganska bra. För vi hade ju som inte någon stress kan man säga. Men det blev ändå ett extra moment. Och nu ska jag ställa en fråga. Hur många av er har provat att koka potatis eller ägg med en doppvärmare? Nej, det var det jag tänkte. Det är inte så många, men det gjorde faktiskt vi.
Och det går. Men det krävs ju tid och tålamod. Så det var lite jobbigt. Vi åkte till en plats som heter Vredendal och campade där utanför ett litet hotell. För där hade vi fått höra utav andra overlanders att där skulle det finnas möjlighet till att fylla gas. Men det gick inte, det fanns inte, det funkade inte. Ett problem var att våran anslutning ibland inte funkade på den anslutning som fanns. Så vi var faktiskt i stort sett utan gas. Och det är inte kul. Men vi åkte därifrån på morgonen efter en frukost som faktiskt då ingick i priset till campingen. Vilket vi inte visste om, så det var en extra bonus den morgonen. Och så åkte vi ut mot Strandfontein. Och jag sa faktiskt att gode Gud hjälp oss så att vi får tag i gas. Och hjälp oss att ha ögonen öppna så vi kanske ser en plats på något sätt där det finns att köpa gas. Ja, vi kom dit. Och det här var väl andra dagen då, eller tredje dagen. Och när vi bytte plats på campingen så kom vi att stå bredvid den här sydafrikanska killen från Johannesburg och hans 2 barn. Ja, men vi pratade och hade trevligt och sådär och ja, sov över natten och så skulle han åka in till Vredendal. Och då sa vi det att ja, vi har ju lite problem det där med gasolen. Vi vet inte riktigt hur vi ska göra. Vi kan inte fylla våran tub. Ja, men vad är problemet? Jag har 2 tuber. Och jag ska åka in dit för att fylla den ena. Så ni kan få gas av mig. Ja. Fattar ni? Tänk att man kan bli så glad för lite gasol. Så vi fyllde våran tub. Och så sa vi att vad vill du ha för det här? Vad kostar det? Jag vill inte ha några pengar. Jag är bara jätteglad att jag kunde hjälpa er. Ja, vi var supertacksamma. Och vet ni, så här var det faktiskt ganska många gånger i Sydafrika. Även i andra länder, men det var väldigt många gånger här. Att folk var otroligt gästvänliga på det här sättet. Och jag kan berätta nu, fast vi är i början på resan, att det hände faktiskt 5 tillfällen under den här resan att vi blev erbjuden bostad i Sydafrika hos dem vi träffade. Sommarstuga vid havet och någon som hade en lägenhet i någon ställe. Och de sa bara, ni får låna, inga problem, ni får jättegärna låna. Vi hade ju våran bil och vi ville ju gärna bo i den, så vi tog faktiskt inte de här tillfällena. Men tänk er bara att folk kan vara så generösa. Vi var jätteimponerade utav det. Vi fortsätter efter sydkusten. Vi har passerat Cape Town och är på väg mot det som var ett av våra mål. Eller om det var målet. Jag vet inte hur vi ska tänka kring det. Men vi försöker ta in all den magiskt vackra naturen. Och vägen vi åker kallar man Garden Road. Och någon sa till oss att det kanske inte är rätt årstid att åka nu. Det är inte så vackert som det brukar. Men för oss så var det magnifikt på alla vis. Den här campingen i den lilla byn hade
vi en speciell upplevelse med, för här träffade vi en ormvårdare. Hans jobb var på heltid att flytta på ormar som hade kommit in i bebyggelsen. Så här var vi faktiskt väldigt nära en orm, och det var den första ormen som vi såg under den här resan. Som jag kommer ihåg nu i alla fall. Jag tyckte nog den här lilla kronvipan var lite trevligare än ormen. Jag tror att de här skyltarna gjorde att jag fick en liten fix idé, för jag blev så förvånad att man hade 2 bara fötter på de här bilderna. Alltså, jag tänker så här att om det där hade varit i Sverige, då tror jag det hade varit 2 skosulor. Och det där började jag fundera över, så helt plötsligt så tittar jag på folks fötter och så ser jag att här går alla barfota i alla åldrar och överallt, tyckte jag i alla fall. Alltså, våra grannar som vi campade med, det var 5 personer. Ja, på kvällen när de satt där ute så tittade jag. Ja, 4 av de 5 satt barfota. Fast jag och David satt med skor och med tröja och tyckte det var kyligt i vinden. Alltså man kan nästan undra vem som kom varifrån. Och häromdagen så var det så här att jag såg en man som var ute och gick på långpromenad utan skor. Och så kom det en ung pappa som var ute på morgonpromenad med sin bebis utan skor. Och sen killen i butiken som var inne och handlade för kvällen utan skor. Och det var inte en turist. Ja, och jag tror inte att det var för att man inte hade råd att ha skor. Och vet ni, till slut blev det här bara helt knäppt i mitt huvud. Så jag faktiskt frågade en av våra grannar som vi hade lärt känna och pratat med ett tag. Och så sa jag måste bara få fråga. Jag tycker alla går barfota här. De skrattade åt mig först och så sa de, ja men alltså vi sydafrikaner, vi älskar att gå barfota. Jaha, så enkelt var det. Så ja, jag vet inte. Det var nog så att de älskar att gå barfota. Till skillnad mot mig i alla fall. Ja, är det sant? Ja, ni får kolla nästa film. Och tack så jättemycket för att ni har hängt med nu. Och vi ses igen. Ha det så bra.